beslöt mig för terapi. Konfronterade omedelbart följande. Mitt inre blötdjur, mitt inre gråberg, min inre hästkraft. Min inre Buddha, min inre brandman, min inre brottsling. Min inre bortbyting, min inre partner. Mitt inre träben, mitt inre skelett, min inre magiker, min inre maniker, min inre manager. Min inre manikén, mitt inre yttre, mitt inre skyltfönster. Och där står det shabshuba, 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 shabshuba. Min inre tjurfäktare, min inre inkräktare, min inre borgarbracka, min inre kackerlacka, min inre sockerkaka, mitt inre tjänstejon som bor i mitt hjärtas jungfrukammare, mitt hjärtas nyckelben, mitt hjärtas röda vinbärssylt, mitt hjärtas snuttefilt, mitt hjärtas hematom, mitt hjärtas krossade snäckskal, mitt hjärtas lilla hjärtat.